Hi guys, welcome back to Keelastic TV, where we upload new videos with delicious recipes weekly. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Alright, let's go. Ready? Fråga inte vad som hände mig. Fråga inte vad som kommer sen när allt är över. Det spelar ingen roll. För jag har inget att säga, inget att prata om. Du vet redan vad jag behöver för oss. Tänker på vad du sagt. Den där ingenting alls sa det kommer ordna sig. Hallå, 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 alltid på varann.